Hej, Frédéric Hervé heter jag. Sommelier, arbetar på NV Produktion. Vi har gjort vinresor sedan 10 år tillbaka. Och vår nästa vinresa tar oss till Sydafrika. Det sker väldigt mycket i vinvärlden i Sydafrika. Därför har vi tänkt att göra i samarbete med Tidbloms Wine och Propel Afrika nästa resa som blir faktiskt inte bara vin, det blir gastronomi, det sker också väldigt mycket där, och kultur. Men tillbaka till vinet, Gabriella, ni som importerar fantastiska viner från Sydafrika, kan du prata lite grann om några viner och några vinmakare? Ja, det gör jag så gärna. Jag och min man Hans Tidblom har jobbat med vinimport i många år och letat efter de små pärlorna som ingen annan hittar. Under den här resan så kommer ni också besöka stora, fantastiska, exklusiva vingårdar. Men också då de små pärlorna vi har, som Glenwood till exempel som ligger i Franschhoek. Vi har Albert Arens här som ligger mellan Parle och Franschhoek som gör designviner och exklusiva små upplagor av viner. Clos Malvern, Posthouse, Queen Rock. Jag tror att det kommer att bli en upplevelse som ni inte kommer att glömma. Absolut, jag håller med. Vi planerar att åka dit i mars 2021. Vi återkommer givetvis med mycket mer detaljerad information. Men härifrån Sofiero, det fantastiskt vackra miljö, skulle jag vilja tillbringa en skål. En glad sommar och sen vi syns snart. Skål. Det gör vi. Välkomna.